er grafisk design och illustration. Traditionellt så är grafisk design kunskapen om hur man organiserar ett material, bild och text till exempel, så att det blir en bok eller det kan bli en tidning. Idag kan det också bli en hemsida eller mer avancerade saker, också digitalt. Det kan vara en bildberättelse som en barnbok eller en serie eller animation, rörliga bilder. Nästan allting vi har omkring oss är visuell kommunikation. Alltså hela media är ju full av bilder som du behöver läsa och förstå varje dag. Samtida forskning visar att människor kommer bara ihåg ungefär 10% av vad de hör och ungefär 30% av vad de läser, men 80% av vad de ser och gör. Just på Konstfack så finns det en unik masterutbildning i visuell kommunikation där man får lära sig att också titta normkreativt på det vi gör. Titta normkreativt! Vad ska det innebära då? Jättekort så kan jag säga att det betyder att man synliggör någonting som har gjorts osynligt. Till exempel om jag som illustratör ska rita en ubåtsbesättning, då kan ju den vara kvinnor eller vara sådana som du. Men om jag aldrig har tänkt det utan bara reproducerar idén om att det skulle nödvändigtvis vara vita män, så får vi samma bilder om och om igen. Tråkigt! Eller hur? Så vill man vara med och göra de nya bilderna, då ska man gå här.